enda spricka. Var början på den största händelsen någonsin. Oj, ursäkta. Jag tror inte det där var du. Håll i mig! När världen rasar sönder. Hur lång tid den tar så ska jag hitta er! Påbörjar historiens största hjältar det största äventyret någonsin. En gång sa min mamma till mig att även om det verkar mörkt så finns en regnbåge runt varje hörn. Var det innan hon övergav dig? Ja, det var det. Wow, det finns ju en regnbåge runt varje hörn ju. Allvarligt. I år. Vi kommer räddas. Alla kan åka hem. Uppställning. Ett skepp eller möt min ondska. Åh nej. Kommer världens undergång. Kom och ta min tag. Det här är mitt första barn på åratal. Åh, det där vill jag inte se. Bara toppen av isberget. Alla kommer att överleva. Fast kanske inte då. De är sirener, lyssna inte på dem. Jag bara älskar en sengångare som inte bryr sig om sin personliga hygien. Ja, det är jag, baby. Vi har klarat av stormar och jättevågor. Vad mer skulle kunna drabba oss? Inget kan hindra mig från att ta mig till min familj. Ice Age 4. Jorden skakar loss. Du är ganska mjuk för att vara en tiger. Ursäkta, men jag råkar vara en samvetslös mördare. Diego gubben! Jag har ett nytt korallhalsband till dig. Han bara, jag tappar dem. Se den i 3D. Biopremiär 4 juli 2012.